Välkomna hit, säger jag. Jag heter Micke Storåkers och egentligen så är det du, Mita, som ska hälsa oss välkommen eftersom vi är i din ateljé. Och vi har med oss Mita i CS Berlin och Lars Strandegård som är rektor på Handelshögskolan. Och vi tänkte ju prata om dig, Mita, både jag och Lars. Du ska få prata själv också. Och det är inför den utställningen som du ska ha hos oss som heter Återsken. Ska man göra en snabb summering av dig så finns det mycket att hämta i, tycker jag, i den succéutställning du hade på Valdemars Udde för ett år sedan. Det var någon slags total installation som handlar om dröm, verklighet, livet och döden på något sätt. Och samtidigt så kom det ut en ny bok om ditt konstnärskap. Det var någon slags mitt i livet utställning som många stora konstnärer får. Du hade väl i och för sig henne också 13 år tidigare, så jag har två stora mitt i livet utställningar. Och det man tänker på när man tänker på dig är ju att du arbetar väldigt brett. Du har samma självklarhet i att du går in i skulptur, stora installationer, måleri, readymades. Du använder någon slags måsenporslin och annat i den utställningen. Och nu är det dags för en utställning hos oss på CFIL. Det var drömmarnas värld lite grann när man steg in på utställningen i Valdemars Udde. Är det mardrömmarna nu som så att säga har under covid-tiden som har lett fram till återsken? Alltså, ja, på sätt och vis inte. Jag hakar fast där jag slutade, kan man säga. I nattlogik. Och fortsätter teman som jag påbörjade då. Och sen om man har följt ett måleri under en period så ser man ju att det finns, som du lite var inne på, någonting nytt i det. Jag började med att säga lite grann att du är så väldigt själv på installation och skulptur och måleri. Och det här blir någon slags ett skulpturalt måleri. Ja, absolut. Jag var trött på mitt gamla sätt att måla. Och det fanns liksom rum att vidareutveckla sig där och gå in. Samt att jag ville föra ihop måleriet och skulpturen. Och tänkte för mig själv att jag kan göra just ett skulpturalt måleri, ett pop-up-måleri som jag kallar det för mig själv. Men sedan blev det också att i och med att duken är obehandlad så blev den som en slags hinna. Så att man kan också sjunka tillbaka. Så att det handlar om ett framför... på och under den här duken, så att säga. Mm. Men hela utställningen, du så nämnde de här två andra utställningarna innan, så återsken, vad som är så fint med den, höll jag på att säga, är att allt är nytt. Så att jag har skapat en storyline, kan man säga, eller ett psykodrama, kan man också säga. I hela utställningen. Ett annat verk som är centralt, som får ett eget rum här. Där känner vi igen viss teknik, men det är ju installationen Frukost. Mm. Hur kom den till? Den är gjord speciellt för ett rum hos oss som faktiskt har ett originaltak från 1600-talet. Ja, och det var ett helt fantastiskt rum. Alltså alla installationer börjar med rummet. Och rummet är enastående i sig. Alltså, så det skulle räcka att sätta in en sockerbit där. Titta på det liksom. Oh, det är fabulous liksom. Men nu, och då gäller det ju att kontra rummet. Eller hur? Om rummet är så vackert så måste jag komma med något nytt. Och det var i den andan som jag också gjorde, så att säga, en surprise, om ni förstår mig rätt. Och också ett illevrål. Jag ville att hela utställningen skulle börja med ett stort skri. Så att alla blev vakna. Liksom. Här händer det något. Liksom. Och så går man in. Så att det är så jag ser det. Sen har du ju dessutom återigen gjort fantastiska skulpturer och samarbetat med Herman Bergman gjuteri. Är det sådär härligt att jobba med dem som man tror? Ja, det är det. Det är det. Ja, det är det. Jag kommer alltid göra det. De kommer få dras med mig tills jag är 80 år där. Det sitter ju många 80-åringar och unga människor där. Ja. Alltså man vill aldrig lämna. Det är mycket kunskap. Man vill aldrig lämna. Nej. En annan, ja, jag har sett teckningar av dig också, men nu har vi verkligen en stor serie teckningar med i utställningen. Mm. Kan du berätta lite om hur de uppstod?
Alltså annars i vanliga fall då har man blivit upplärd, och jag har haft i hela mitt liv 6B. Och 6B blir en rätt bred linje och det går rätt snabbt. Om man nu tar en liten, liten smal panna och sitter så här istället i en dag liksom. Bara gör det. Vad händer då? Liksom så här. Det som hände var ju det att jag släppte just, så jag tillät mig drömma då. Ja. Och då blir det de här väldigt drömska teckningarna efter ett tag. Det var någonstans de jag ville komma åt. För man har en naturlig censur i sig ändå. Det är väl förbi den. Och så spelade det liksom ingen roll vad jag gjorde. Och sedan också, man får inte glömma pappret. Pappret var jätteviktigt, för det var ärvt av pappa. Så varje teckning måste bli bra. Så jag suddade bort alla allt som var dåligt. Liksom. Så fick man börja om. Då fick jag återigen det här sjunkande, höjande som jag gillar i det nya måleriet. Så gick det till. Lars, du har ju varit handels, eller rektor, du har varit handels, du är rektor på Handelshögskolan och många förknippar det med ekonomi och pengar och finans och så vidare. Men du har ju under ett antal år nu byggt upp en av våra mest intressanta konstinstitutioner också på Handelshögskolan. Och där finns ju Meta bland annat. Vad är det för verk som finns på Handelshögskolan? Meta var ju några av de första verken faktiskt som kom in i samlingen, får man säga, på Handels. Och det är också väldigt tungivande verk ändå i din produktion. Och det är två stycken enorma installationer. Dels är det en som heter Awakening, som är ett översvämmat badrum som stod i vårt atrium under en period. Och där är det helt enkelt det är ett badrum som har gått bananas, kan man säga. Alltså alla system i den har gått i baklås. Mm. Och det är, man trycker helt enkelt på bakåt i filmen, så att säga. Så det sprutar upp vatten ur toaletten och det sprutar upp vatten ur badkaret och ur handfatet. Och den står ju där som en fontän. Meta gillar ju vatten och fontäner på olika sätt. Även hennes måleri är ju också väldigt vattnigt. Mm. Och den fungerar ju som en väldigt fin allegori eller metafor över allt sånt som till exempel överflöd, vilket är ett centralt ord för ekonomer. Mm. Och det är också en metafor för hur ett socialt system fungerar när det flödar, så att säga. Och flödena fungerar, men vad som händer när det stasas. Så det är ett superfint verk. Och sen har vi också en med två parallella nu. Och det är två fullskaliga rum som är uppbyggda. Det står i vårt atrium nu. Och det handlar för mig i alla fall om de olika världar som vi befinner oss i. Att vi lever alltid i två olika parallella nu. Det har vi varit väldigt tydligt nu under den här pandemin. Mm. Men att man då finns någon form av väldigt fysisk närvaro. Och sen också någon sorts drömsk tillvaro. Som Meta är ju väldigt intresserad av allt detta med drömmarnas värld och olika typer av nattliga äventyr och den logik som råder över natten. Men då är detta, det fungerar som en väldigt bra allegori för våra studenter som ju till exempel befinner sig både på sociala medier, som är en högst reell värld men ser annorlunda ut. Och den världen i två parallella nu, verket är uppbyggd av organza, lätt svävande, fantastisk, nästan lite spöklik känsla. Och sen är det då det här andra rummet som består av möbler som är lite gamla sådana här mormorsmöbler, ungefär ett bord som det här som är här. Och faktiskt, man tittar rätt ovanför Metas gässa här, så ser vi en kanapé eller schäslong. Och det är faktiskt just den som är med i det här verket som vi har. Och alltså, Meta är en suverän konstnär för unga, tycker jag egentligen, än för äldre. Men därför att hon är ju en sån allkonstnär. Hon tar alla olika typer av material. Det finns inga som helst begränsningar, du gick ju igenom många av dem, men hon tar någonting och det kan när som helst gå in i hennes konstnärliga produktion. Och det handlar också om saker som är både visuellt anslående, men samtidigt så har de ju otroliga andliga dimensioner, och man kan utgå och tala om så många saker som handlar om en själv, ens egen psykologi och psyke och mentala tillstånd, men också om sånt som rör samhället i stort. Så att som utbildningsinstrument är Metas konst enormt bra, därför att det öppnar upp så många vägar och blir så spännande. Så det är därför som vi
som vi tycker Meta är så bra. Det var faktiskt tre verk då, två av de här installationerna och sen då den här målningen med de två systrarna och som går igenom nattens händelser. Och hur är reaktionerna hos studenter? Är det liksom två läger? Är alla begeistrade över konsten i allmänhet och Metas verk? Alltså hur jag önskar att jag kunde säga att alla älskar det. Hur är det men det är ju ändå så här att ingen är egentligen helt emot detta. Det enda de är emot det är att det då konkurrerar om studieplatser och plats så att säga. Och då tänker jag både på att de studenterna du har så förstår jag att konsten blir en central del att skapa en bredd hos de studenterna. Kan det vara någonting också när man söker studenter som ska gå på Handelshögskolan att det kommer grupper från andra, vad ska man säga, med annan bakgrund än den uppenbara, teoretiskt uppenbara så att säga, att det även så att säga inte bara funkar så att säga framåt från att du är innan från dörren och framåt utan även i urvalet av studenter. Kan det bli en del? Kan det bli en tolkning av metastavlar? Kan det bli någonting som ersätter högskoleprovet? Nu drar jag lite långt. Men... Nej, men jag tycker den dragningen är lång och intressant. Och det är precis så. Jag menar, om vi ändå säger att detta är en alltså ekonomi är helt centralt för att förstå samhället hur det funkar idag. Men Handelshögskolan är i allt väsentligt en samhällsvetenskaplig utbildning där du har ekonomiska glasögon. Mm. Och det vi är ute efter det är ambitiösa, talangfulla studenter. Mm. Och ju mindre skygglappar de har när de kommer in, desto bättre. Och vårt jobb är liksom att vidga dem ytterligare så att de förstår världen. Och då om vi då säger att vi är lite mindre fyrkantiga än vad man faktiskt kan tro. Då ökar vi också upptagningsområden och då ökar också sannolikheten för ännu duktigare studenter. Just det. Det låter väldigt spännande. Jag tänker, Meta, när du är igång, som vi nu har pratat mycket om, att du har en som bredd och du berättade att du satt detaljerat på västkusten och med den här tunna nya pennan och gjorde de här teckningarna. Och vi har det skulpturala måleriet, vi har de här installationerna. Har du så att säga olika mindset själv när du går in och gör de olika delarna? Vet du att det här är en alltså frukost, en installationsdag, det här är en dag när jag ska sitta och pilla? Alltså vad, tänker du olika? Är det bara olika problem som ska lösas och du är likadan hela tiden? Eller hur tänker du det? Nej, men jag utgår alltid från rummet, gör jag. Så att installationen, jag ser rummet och gör installationen så att säga. Likadant med västkusten, ja, men då är det uppenbart att jag tecknar där under, eller det sker under perioder helt enkelt. Men jag har alltid alla konstverk inom mig egentligen hela tiden. Jag matar av dem faktiskt. Eller det ena, inför din utställning nu här till exempel, så målningarna gjorde jag först. Sedan ser jag att målningarna behöver en installation. Sen när installationen är gjord så ser jag att jag behövde den sista målningen. Så att de hakar i varandra. Så jag bygger utställningar kan man säga. Man börjar med installationen just som ett slags uppvaknande. Eller slå på trumman. Och sen så kommer man till eskapism som är de här teckningarna som har fått flöde av drömbilder. Och sen så går man in och då är det en födelse där. Det är jag var med om en lamning på västkusten som gav mig väldigt många idéer och då är det ett lamm som just har fötts första och det med en kandelaber bredvid med de här ljusen och sedan kommer man in i den stora salen och där har jag olika korona hur man kan på något sätt olika reaktioner på att sitta instängd och att hela faktiskt livet förändras. Man kan säga, många fastnar ju då framför datorn. Men jag har inte målat just det. Jag målade det andra. Alla känslorna. Alltså det vill säga samtalet. Han som höll på att arbeta ihjäl sig trött. Så somnade nästan. De som gick in i kärleksbubblan. Kärleken. Många som gjorde det. Drömma, den som drömmer sig bort är liksom där och så långt hade jag kommit och sen kände jag
den här sista målningen, det var när allt var klart. Nu kände jag, vad är hon som äger? Vad är hon som... Jag saknade henne, jag behövde henne helt enkelt. Så då målade jag divan. Divan som kan. Hon som vet. Hon som har allt. Hon som har det som jag har. Hundarna här liksom. Ja, ja, det var det. Alltså, så jättemånga. Så... Fler hundar än vad du har. Ja, fler hundar. Men så jag vet inte vad det var svar på din fråga egentligen, men det är så, det är en form av mindset på det sättet. Så liksom, det känns ju när du beskriver det som att du tänker väldigt mycket utställning, du går in i en idé, du tänker vad som saknas och så bygger du en total upplevelse och en logik som finns inom dig i olika, allt från Herman Bergman och bronset till teckning och annat. Och det börjar med en frukost, så borde ha en installation till som heter Nattamat när man börjar. Ja, Nattamat. Don't push it, kommer dit upp jag tänker, jag läste en recension av Valdemar Sjödd-utställningen och dina målningar beskrevs som ädelstenskolorit. Just det. Vad är din relation egentligen till färg och till målartraditionen? Grejen är bara, jag vill bara suga över det namnet, alltså ädelstenskolorit, det är så jävla vackert. Jag blev så fruktansvärt glad. Så jag bara det jag berör, det ordet bara liksom, bara föder färg tycker jag. Och då tänker jag faktiskt på när solen går ner i havet, va? När liksom alla vågorna färgas lila och orangea och puderrosa och sen så blir det osk, lila och turkos och allt det där. Så det, allt det jag ser framför mig på något sätt i det ordet bara. Men sedan alltid när jag är utomlands så köper jag alltid färger, alltid. Mm. Så att jag har en enorm samling av liksom, och det är därför att jag är grundnörd alltså. Samlare och grundnörd, det vill säga jag vill ha alla indigo. För alla olika märken, för alla är olika. Likadant med alla rött, olika rött. Och på det sättet tar det aldrig slut. Men å andra sidan så är jag alltid igång. Alltid. Så jag bara, men på ett sätt också kan jag dra motsatsen. Att jag var i New York en gång och skulle gå på en designhotell. För allt grått. Så här målningar. Grått. Det var så fruktansvärt. Det var grå sänglakan, det var grå handduk, grå väggar, grått. Det tog liksom aldrig slut. Det kändes som att jag bara en grå filt. Jag bara dö faktiskt i det här jävla dyra rum. Liksom. Så jag började måla faktiskt. Jag tog mina underbara färger som jag just hade köpt på The Pearl. Och jag målade bara rött, bara grönt. Liksom. Så hade jag det framför mig, så att titta på det och bara andades in det. Och sen så gick jag och la mig faktiskt. Läste Woda och så orkade jag inte mer det här. Allt är sant. Det är så. Jag behöver färger för att må bra i ordet egentligen. Mm. Tack för att ni var med i det här samtalet. Nu ser vi verkligen fram emot utställningen. Okay. Sen kan vi lägga till bara som en extra grej här. De här hundarna vi pratar om. Vad är det för hundar? Ja, men det där är en fågelhund som jag väldigt gärna vill ha just. Eller, och det här är en fågelhund? Jag hade sett en så stor fågelhund. Det ser ut som alltså det här ser ut som Grand Danois som är liksom bara... Ja, men en grand. Fast det är inte det, det är ju de här som springer, Graham. Okay. Ja.